God morgon! Tänkte bjuda på en liten surprise. Alltså, du har varit så himla irriterad under de senaste gångerna som vi har träffats, tycker jag. Alltså, du har gått in i en vinterdepression. Så enkelt är det. Så att, nej, jag förstår dig. Det är kallt och jävligt och mörkt. Så det är helt naturligt. Ibland kan man ju umgås lite mycket. Ja, jag förstår precis vad du menar. Jo, men så är det verkligen. Så där är det med många mina vänner också. Ja. Fan, kom du in? Fönstret öppet. Ja, man får vara lite fiffig ibland. Härligt det att få umgås med dig, tycker jag. Det är verkligen en riktig kompis. Ja. Men det är härligt.